Och vad vi vet i nuläget så är risken för explosion ytterst liten. I helgen har filmen Kluvet psyke premiär på biograf Folkan i Nybro. Filmen är något så ovanligt som en lokalproducerad kortfilm och handlar i korthet om ett syskonpar, en bror och en syster, där brodern är fanatiskt intresserad av zombiekulturen och som båda isoleras på sin familjegård när en kärnkraftsolycka inträffar. Vi träffade en av upphovsmännen bakom filmen, som dock tvekar när vi tar upp ordet zombiefilm. Media har ju valt nu i Barometern och Östran och Sveriges Radio. De har ju valt att kalla det zombiefilm hela tiden. Vi har väl hela tiden mer fokuserat på det här relationsdramat mellan de här två syskonen. Och det var faktiskt någon vi screenade den för ett antal personer och så frågade de, vad tyckte ni om zombiefilmen nu då? Och då sa de, nej men det är ingen zombiefilm. Det här är ju ett ganska mörk thriller om en väldigt trasig relation och en väldigt sjuk person. Liksom. Och det var ju den bästa komplimangen vi kunde få, för det är ju så vi har tänkt det. Om vi säger så här, det funkar som zombiefilm, men om man ser vad vi vill berätta så funkar det också som en psykologisk thriller med den grejen. Med ett ekonomiskt stöd på 60 000 kronor och med mellan 50 till 60 personer medverkande under filmprocessen kunde Peter och hans två kollegor göra den filmen som de ville göra. Men hur ska man egentligen gå tillväga för att själv lyckas få stöd om man vill förverkliga en filmidé? Att kunna berätta vad filmen handlar om jävligt kort. För det får man alltid i frågan, vad handlar filmen om? Och så börjar man snöa in i sina tankar och sina så här saker. Och då tappar de en. Man måste kunna väldigt snabbt berätta hur, på bara några rader berätta exakt hur filmen är och de ska fatta, okej, jag ser vad det är för film ni vill göra.